dokument att fylla i. Fyll i sidan Artist 2.0 med dina egna bilder av röstförebilder och artister du ser upp till. Det kan vara så att du vill ha Ariana Grandes röstomfång, Beyoncés passion, Jay-Z swag och Ella Fitzgeralds timing. Sätt ihop ditt collage med kvaliteter du vill låna av dina förebilder. Fyll i sidan Vision Board med vad du vill uppnå och fylla ditt liv med. Ha med både karriärsmässigt och privat. Till exempel att spela på en viss arena, sälja platina som artist, bo i en vacker lägenhet och ha en harmonisk familj och bra vänner. Välj stora drömmar som ger dig inspiration de dagar det går trögt. Det ska vara stretchmål som känns högre än du klarar av. Dröm stort här. Skriv dina egna affirmationer för att rätta till sånt du får kämpa med eller sådant som idag inte är självklart för dig. Ta itu med dina sämsta sidor här och saker som du vet kommer upp och hindrar dig. Till exempel om du har perioder då du känner dig låg kan du skriva: jag har ett klart, stabilt sinne som sprider varm, glad energi omkring mig varje dag. Eller om du har en kort stubin kan du skriva: jag hanterar pressade situationer med ett lugn och behåller mitt cool. På detta sätt kan du på förhand rätta till sådant som du vet sätter hinder för dig. Min historia. Den här sidan är bra för att ge dig mod man behöver för att komma framåt. Här kan du fylla i saker som du har åstadkommit tidigare eller milstolpar du är stolt över. Det kan vara stort som smått som är betydelsefullt för dig. När du möter utmaningar och vill ge upp får du mod och ny energi genom att titta på allt du faktiskt åstadkommit tidigare. Och alla har olika saker de åstadkommit eller kan vara stolta över. Om du nu tänker, men vad ska jag skriva upp i mitt dokument? Jag har inte träffat skivbolagsägare eller personer inom musikindustrin. Det hade inte jag heller i början. I början så handlade det mer om att till exempel börja ett band, ha en konsert eller andra mindre milstolpar som man kan vara stolt över. Du kan till exempel fylla i att du nu går detta program. Byt ut bilderna och texterna mot dina egna. Sedan lägger du också in saker du vill åstadkomma härnäst. Det kan till exempel vara att sjunga på en konsert, spela in en låt eller starta ett band. Allt beroende på var du befinner dig och vad dina nästa mål är. Designa din egna karaktär under rubrikerna artist, sång, person och vanor. Sätt en hög standard för hur du vill vara. Detta kommer hjälpa dig att nå dina mål. Du kan tänka dig in i hur Madonna eller Beyoncé skulle skriva sitt dokument. Gör ditt med samma seriositet och höga standard. Gör till vana att kryssa i dokumentet för dagsrutinen varje dag. Läs och visualisera ditt 2.0-dokument varje dag på morgonen och på kvällen. Och kryssa här i när du har gjort det och när du gjort ditt övningspass. Här kommer du få en tydlig överblick vad du gör för att nå dina mål. Du kommer här cementera in en ny självbild och dina mål i ditt undermedvetna.